50 meter. Där lämnar fältet. Invändigt favoriten nummer 1, You Know Me. Utifrån nummer 5, Faxis Back, 7 Classic Kimble. Markförlust för nummer 6, Trebien IT. Favoriten nummer 1, You Know Me, i ledningen med nummer 7, Classic Kimble snett på utsidan. Rygg på ledaren nummer 5, Faxis Back. Fjärde häst nummer 8, Twister B. I rygg där nummer 2, Trento. Det är ett You Know Me som leder på väg upp till första 500 meterna efter en 13,1. Fram då via tredje spår nummer 12, Bernardo. Det är två varv kvar. Leder gör favoriten ett You Know Me. 12, Bernardo finns på utsidan. 5, Faxis Back. 7, Classic Kimble i andra spår. I andra par. Tredje par invändigt. Där hittar vi nummer 4, Whip the Wheel. Har på utsidan 8, Twister B. Sedan 9, 3 shots, 2 Trento i femte par, 3 Dolbete, 10 The Lost Flowers, avslutar nummer 11 Dogge Sting. Favoriten 1, You Know Me, halva längden före 12, Bernardo. På väg upp till första kilometern efter en 15,5. Rygg på ledan 5, Faxis Back. Utvändigt är 7 Classic Kimble. Det är nu då nummer 8, Twister B. 8, Twister B som snart är framme, utvändigt ledande nummer 1, You Know Me. 1, You Know Me, 8, Twister B, före 5, Faxis Back, 12, Bernardo. Sedan är det 4, Whip the Wheel, som har 7, Classic Kimble på utsidan. I rygg där sedan finns nummer 2, Trento. Favoriten 1, You Know Me i ledningen, 8, Twister B på utsidan. Sedan 5, Faxis Back, 12, Bernardo. I rygg där finns 7, Classic Kimble. In på slutvarvet då har nummer 8, Twister B, tagit över ledningen från favoriten 1, You Know Me. Liten lucka sedan till nummer 5, Faxis Back. 8, Twister B, före nummer 1, You Know Me. Lucka sedan till nummer 5, Faxis Back. I tredje spår försöker då nummer 2, Trento, att ta upp jakten på 8, Twister B och 1, You Know Me. 8, Twister B med favoriten 1, You Know Me närmast. Snart framme vid 2000 meter efter en 14,5. Stor lucka sedan till tredje häst 5, Faxis Back. På väg in i slutkurvan, nummer 8, Twister B med favoriten nummer 1, You Know Me rygg. Det handlar om dessa 2-400 meter från mål. Nummer 8, Twister B leder. Nummer 1, You Know Me finns där bakom. Sedan har nummer 4, Whip the Wheel, tagits upp som tredje häst. Men jättelångt fram till 8, Twister B, som nu utmanas av favoriten 1, You Know Me, när de kommer in på upploppet. 8, Twister B leder. Nummer 1, You Know Me, försöker på utsidan. Alltjämt nummer 8, Twister B. Favoriten nummer 1, You Know Me, försöker sista biten. 8, Twister B, nummer 1, You Know Me, försöker på utsidan. Invändigt 8, Twister B, utvändigt 1, You Know Me. Nummer 8, Twister B. Vi har några härliga upploppsstrider här på Jägersro ikväll, och nu var det Twister B och Kristoffer Eriksson, Jerry Roden tränare, som snuvar Lugauer på ett hattrick. Han var ju nära med favoriten You Know Me, men det är du, Kristoffer, i vinnarsäcken. Ja. Grattis. Tack så då. Twister B, jag tänkte, du har kört han några gånger nu, tänker, måste jag vinna också med honom? Ja, han har ju väldigt hög kapacitet, men han tar ju i lite väldigt mycket emellanåt. Nu har han en sån här förbygge som sitter mellan frambenen, och den släppte, och då tog han i mer och mer, så jag var tvungen att ge mig iväg efter ett varv för att inte dra luften av honom. Och kände du där då att du helt plötsligt fick ledningen? Nej, men det gick ju alldeles för fort, och det hade gått ännu fortare, så att då hade inte varken jag eller kunderna kommit till mål om han hade svarat. Men så hade du han där klistrade rygg hela vägen också? Ja, precis. Nu fick han ju ändå chansen att vinna loppet, så att det var nu max för bägge ändå. Det var väl plus plus, va? Ja, men det är en väldigt bra häst, men man måste lugna ner sig lite. Mm. Vad säger du om dina V86-hästar? ID har ju gått bra länge på jord, senast så är det bara att sätta streck över det loppet. Han kommer aldrig riktigt in i matchen där. Secret Lane har ju återkommit efter vila. Hon tränar väldigt bra, så att du kommer iväg från början och kan komma till ledningen, så tänker jag prova där, och jag tror nu att hon kommer göra ett bra lopp. Det är två stycken man borde ha med på lappen. Det tycker jag. Om man ska ta ett par stycken i de loppen, så ska man absolut ta med dem. Grattis där. Tack. Kristoffer Eriksson med Twister B, Jerry Rådan tränar.
gör en riktigt vass prestation i kvällens fjärde race.